ska vi börja med en vanlig vägg. Ska lära er hur det går till. Då lägger man ut tyllen som heter där. Lägger av den på rätt avstånd. Börjar man. Man ska lägga ut två stycken likadana sen. En vid syll och en vid hammarvann. Börjar man. Eftersom det kommer en regel där. Sen möts ju den väggen där. Måste ha en regel där. Där. Får en regel så du kan sätta. Panelen, så det blir 50 mm utanför. Och från färdig fasad till dörr eller skjutpartiets öppning. Och de här kryss, och där på den sidan kommer redan. Den kommer rätta. Den här skjutpartiet är på 70. Sidan. Bara mata på med CC60. CC60 är för att isolering och gipsal som ska passa. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, da. Jestem królem. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, więc wszyscy kurwa łapy w górę. Jestem królem, da. Jestem królem. Jestem królem. Świata i okolic. Nieśmiertelny. Każdy się mnie boi. Ja, då ska ni se hur vi reser en vägg här. En 145-vägg. Då kör vi. Först så är det viktigt med syllpappen här under. Ut i laggen ligger plättarna nu, vi ska äta dem med sylt. Kära du, mera smör i laggen, spisen är het. Snurra på med vispen, tjockare smeten får inte vara klimpig och tunn. För sig plättar ska smältas och smör i mun. Lite sylt om plätt är den först till rätt. Man vill aldrig mer ha fläsk mot lätt. Jag vill inte ha fisk, men det är ingen risk. Jag tittar aldrig åt en pastej. Någon lax eller så vill jag ej smaka på. Ty prättare duger ju blott åt mig. Mera vet på vår fyr vad det bolmar och yr. Är bordet dugat med glas och fat. Skrik åt ungarna du att de skyndar sig nu. För snart serveras det riktig mat. Ut i laggen ligger plättarna nu, vi ska äta dem med sylt. Kära du, mera smör i laggen, spisen är het. Snurra på med vispen, tjockare smeten får inte vara klimpig och tunn. För sig plättar kan smältas och smör i mun. Lite sylt om plätt är den först till rätt. Man vill aldrig mer ha fläsk åt lätt. Ingen vet vad din smet är blandad smet för hemlighet. Pröva i laggarna, fyll det som var maggarna. Plätt på plätt, rätt och slätt. Sätt det sprätt på något sätt. Ta tråd kära du, stick iväg redan nu. Skaffa en plätt, lag till din fru. Då reser vi gavelväggen.
pressa in lite grann. Där uppe tog vi dubbla 4595. En liten lim emellan. Det är stabilt. Så kommer två stolpar i mitten där. De ska lyfta limträet som kommer upp i nocken där. Men det får ni se sen.